uppgift 25. Alvinska gödsla ett 1850 kvadratmeter stort grönsaksland med 25 gram per kvadratmeter. Gödseln är förpackad i säckar som innehåller 10 kg. Hur många säckar går åt? Okej. Så har vi, det var stor, 1850 kvadratmeter. Och varenda kvadratmeter ska vi använda 25 gram per kvadratmeter. Så om vi multiplicerar den då med 25 gram, så får vi 1850 multiplicerat med 25, så får vi 46250 gram. Så har vi, om vi omvandlar den till kilogram, så dividerar vi den med 1000, så 1, 2, 3. Så har vi 46,25 kilogram. Vad är frågan? Vad är frågan då? Hur många säckar går åt? Så om vi tar 46,25 dividerat med 10. Därför är det 10 kilo varenda förpackning, varenda säck då. Så har vi flyttat en gång till åt vänster, så har vi 4,625 säckar. Vill man göra exakt kanske, så det är ungefär 4,7 eller 5 säckar till och med. Därför vi har öppnat redan en säck här. 0,625 är en del av en säck, så ungefär 5 säckar.